Hallå då, tänkte jag skulle köra en liten update. Det var ju ett tag sedan sist som jag filmade någonting här hemma. Det har inte så att jag har lagt ner, utan det har mer varit en liten svacka som det kan bli ibland. Man byter vatten och matar och det händer inte så speciellt mycket. Man köper ingen ny fisk. Allt bara rullar på. Men nu så har jag fått en liten nytändning igen. Det går lite i vågor kan man säga. Så nu håller jag på att flytta runt lite fisk här hemma, köpt lite ny fisk, gjort om lite i burkarna och så vidare. Så det vi kikar på nu det är 375 liters burken som står i vardagsrummet. Som jag har gjort ett litet försök att få till ett paludarium i. Och flyttat in min tjanna Asiatica i. Han är där inne. Vi har liksom inte riktigt kunnat bli kompisar igen efter flytten. Men han verkar trivas i alla fall. Nu glider han fram där mellan rötterna ser jag. Han kommer väl. Han käkar i alla fall, så sur är han inte. Men han är inte helt nöjd av att bli hovad, kanske. Planen är att jag ska se lite hur det här går. Själva vattendelen, det är ju ett inkört akvarium. Så det är ju liksom klart. Det kanske ska. Har lite funderingar på att sätta lite växter. Typ Java eller någonting sånt. Java-ormbunkar alltså. För att få något grönt under ytan också. Men det mesta av växterna är väl tanken att de ska vara ovanför. Jag ska ta och resa mig upp så nu kommer han försvinna som en oljad blixt. Tycker han inte är något roligt för nu tror han att håven ska komma. Så här ser ovandelen ut. Här har jag lite kondensproblem som jag tänkte att jag skulle kika lite vad som händer med. Där fredskallan står. Antingen så är det så att den blomman andas ut vatten genom bladen på något sätt. För det är bara där jag har kondens nämligen. På glaset i alla fall. Sen har jag lite på väggarna med. Eller också är det för att doppvärmaren sitter i den modulen. Jag vet inte riktigt vilket utav alternativen det kan vara. Säkert är det växten. Ja, vi får se. Sen är det ju, nu är det ju liksom kallare ute i rummet också i och med att det är kallt ute och varmare inne i luften i ovandelen. Men om det inte löser sig så har jag tänkt att kanske sätta in någon datafläkt eller något som får dra runt lite luft. Jag har lite ventilationshål. Sitter två där. Det sitter ett i den här änden. Det känns inte som att det är tillräckligt. Men samtidigt, eftersom man kör utan täckglas så vill jag ju liksom inte heller att all varm luft bara ska försvinna upp genom taket. Med dagens elpriser så får man ju försöka hålla lite i liksom den värmen som man har fått från doppvärmen. Så det är ett litet pågående projekt, litet prov. Jag får prova mig fram lite så får vi se. Så som sagt, sen har jag lite gullranka i. Jag har någon rolig växt med lite rödaktiga blad som faktiskt är planterad i en kruka som sitter där bakom rötterna. Som jag får vattna då. Så jag tänkte jag häller i akvarievattnet. Får vi se hur det går. Samma sak med den där plantan. Sitter också i en kruka som står bakom rötterna. Den där sitter direkt i den modulen har jag fyllt med lekerkulor. Och sen samma princip. Att jag har filtermatta som täcker så att inte kärnan ska slinka ner i modulen. Som jag bara skurit upp då och sen stoppat i. Det här är, för den här fredskallan så är det bara vatten under. Så rötterna är direkt i vatten, inga lekekulor. Här tänkte jag testa köra med lekekulor i då. Då får man väl lite filteryta också även ifall det inte cirkulerar något vatten där så. Ja, det är lite
som det är. Sen har vi en monstera och sen någon liten klätterväxt som jag limmade en kruka inuti den där modulen. Och den sitter också i jord. Jag tänkte sen på sikt ska jag ta sticklingar från den där om den börjar växa och köra dem direkt i vatten. För det har jag sett någon annan som gjorde nu i efterhand. Hade jag vetat det från början hade jag också gjort det direkt. Filtrering här i, ja, det är ju framförallt växter, men jag har även bara för att få lite cirkulation. Oj vad det håller på att spegla sig. Så har jag ett ytterfilter som går och sen så har jag ett utlopp där under så att det pålar ut lite vatten. Så jag har byggt med lite PVC-rör. Så om man ska få någon form av helhetsbild på det här så ser det ut så här. Så får vi hoppas att växterna börjar täcka mer och mer utav baksidan. Jag blev färdig förra helgen. Ja, nu, ja, förra helgen var det. Så att det är rätt färskt än så länge. Ska fixa med lite sladdar och sånt som ligger uppe på där som man ser. Belysningen är bara två floodlights från Biltema, 149 kronor styck. Verkar som att det funkar rätt bra med belysningsmängd, än så länge i alla fall. Vi får se, jag har andra lampor så man får väl trycka i dem ifall man börjar se att växterna tycker att det är för lite ljus. Det var den. Sen har vi ju stora burken i vardagsrummet med Mena Rambo. De är redan sålda eller bortbytta kan man säga. Jag hade en grupp Etroplus Ratensis jag körde i här, 7 stycken. Som hade börjat bli rätt kralliga. Och då blev det rätt mycket kaos i den här burken. För de här, Mena Rambo har ju gått i burken sedan de var kanske 4-5 cm stora. Så de hade ju liksom redan gjort klart vart de får vara. Och när det kom i 7 andra rätt stora buffliga fiskar och började röra runt i grytan så blev det extremt mycket interna strider här. Så de har, ja, det var inte en hel fena på de här fiskarna. Men nu börjar det styra upp sig för nu var det väl, ja, vad kan det vara? Kan det vara någon, ett par veckor sedan som jag blev av med troplusarna? Som ingår i samma bytesaffär. Så ja, de är inte helt mint condition. Men det börjar styra upp sig i alla fall. Så här är planen att inledningsvis så kör jag i mina stora fenjäder här i. Så har de någonstans att vara medan jag ska göra om hela deras akvarium som vi ska gå och kika på också. Det gäller att passa på när man får en stor burk som man inte har någon användning av. För bytet som jag får, det kommer dröja några år innan den fisken behöver en stor burk. Så. Yes! Nu ska jag resa med soffan och gubbstöna lite. Sen ska vi gå till akvarierummet. Där jag försöker hålla dörren stängd så att det ska vara liksom hållas kvar den värmen man får. Kan vi börja med att här är en ställning som jag byggt. Det är kaos i akvarierummet kan jag också säga för att jag håller på med en massa projekt hela tiden och orkar inte plocka undan allting för det måste upp i förrådet och sådär. Det är en ställning med 300 liters burken som stod i hallen förut. Den står nu med här uppe och där ser man nu mina Etroplus Canarensis. Verkar som att det lirar extremt mycket bättre för dem att gå högre upp, att man inte kommer uppifrån. De känns extremt mycket mer, ja, framme och inte alls lika flykt. Alltså, de innan när de gick i den burken som jag har gjort paludarium av nu så gick det inte ens att vara i närheten av akvariet så pilar de iväg och försvann. Nu känns de mycket tryggare och då är det ändå mycket mindre gömställen i den här burken. Kan ju vara det också. Sen här har jag ett litet projekt.
jag och växter i akvarium, ej kompatibel idé. Men nu har jag gått all in här och kört med Fluval Stratum som är på, jag försöker avgränsa så att bakom den där modulen, stora modulen i mitten, så är det Fluval Stratum, och här bakom den här, och sen har jag vanlig mörk sand i fronten då. Vi får se hur det här går. Jag har inte så jättehöga förhoppningar. Jag är helt kass på växter under vatten och även ovan vatten. Så palladiumet ligger också risigt till. Men ja, det är ett försök i alla fall. Kanske behövs mer belysning här också. Jag vet inte än. Sen här har vi en Blicheri. Tre stycken som går i den här burken. Nu är det extremt mycket speglingar här för att ställning mitt emot. Men ja, det rullar på. De käkar. Det är tre stycken. En ligger här bakom och trycker också. Tycker honan är den som visar mest att det här med vit sand inget kul. Hon har i princip tappat hela sin täckning som hon hade från början. Den stora hannen verkar klara sig bättre. Och den mindre hannen som jag hade från början, den har klarat sig bäst. Men det är det som är lite planen med den här burken sen. Att byta sand. Ta bort, förmodligen ta bort den här stora betongmodulen som jag har tillverkat själv. Och istället ha... Ja, köra någon form av liksom filterhörna, bygga med glas bara så att man får plats med pumpen som driver droppfiltret och lite doppvärmare och sånt. Och sen kanske ha överinningskam och sen lite insug nere i akvariet också. Dels för att få bort lite skit som kan ligga och flyta när det blir sådana flytskitar. Så de åker ner och... Ja, sen få mer plats i den här burken, för tanken är ju att antingen så ska de här gå i vardagsrummet eller också ska de gå här inne sen. Jag har ju fler fenjäder som mina små kräk som man inte ser skymten av ligger och trycker under alla möjliga stockar och i kokosskal och grejer. Men här inne går det en Onatipinnis, två Tygelsi, en Polly och en Senegalus som är lite större size på. Sen här i den här andra delen utav det avdelade akvariet så går det tre Polly, två Senegalus, en Onatipinnis och en Lapradei, och de är av lite mindre size, så de får gå här och växa till sig lite. Tanken är att jag ska få i, där ser man lite utav, pollen ligger där, Tygelsi är den ena utav dem, och där är Senegalusen ligger där. Tanken är väl att de lite, med lite större size, de ska få flytta upp i den här burken inom en snar framtid. Och här har jag en plan på att jag ska köra, jag är inte upp där med växterna nämligen, så här ska jag köra polysperma skog, tänkte jag. Får vi se hur det går. Och här går en Channa Stevarti som ligger och trycker någonstans. Och det akvariet ska också tömmas och göras om. Och den ska jag få flytta in här. Jag vill bara att växterna ska få komma igång lite först. Sen är nog akvarierummet fullt. Där står en tom 54 liters. Sen, ja, jag har ju den här också. 160 liters med lite ancistrus i. Den kanske också blir något roligt av den burken någon gång i framtiden. Någon mindre kärna eller något. Ja, annars är det kaos. Det var allt för nu. Ha det gött.